Ja, så ska vi avsluta kvällen här i kanal 1 med ett havsäventyr. Whitbread Round the World Race. Vi ska få en sammanfattning av de 6 etapperna från livet ombord på båten The Card. Jag var med om en liknande grej, eller att jag var borta väldigt länge hemifrån och sen kom hem utan att ha någonting att göra för ett par år sedan. Och då hade jag en sån här emotionellt vapen som man inte riktigt visste var man skulle ta vägen. Man funderar på livet och vad det innebar. Och jag hade även såna tankar på, som att dra till och gå med i Främlingslegionen och såna grejer. Och det är sånt som händer efter en... ett sånt här äventyr som vi har varit med om. First leg of the 5th Whitbread. Southampton, 2 september 1989. Det var slutet på 3 år av slitsamma förberedelser och början på 9 månader lång kappsegling runt jorden. Ett fullständigt inferno av deltagarbåtar, startfartyg, helikoptrar och tusentals åskådarbåtar. Allt under en oerhörd massmediabevakning. Nerverna var spända och en massa frågor snurrade i skallen. Är båten tillräckligt snabb? Har vi varit rätt besättning? Kommer pengarna att räcka? Än så länge kunde vi ha ögonkontakt med våra 14 konkurrenter i maxiklassen. Det fanns finnarna som ställde upp med hela 3 båtar. Där fanns vinnaren 85-86, schweizaren Pierre Fellman på Merit. Englands stora satsning, Rothmans. Franska Charles Jourdain. Och så förstås den ryska båten, Fazizi. Med en amerikansk co-skipper och sponsrad av Pepsi Cola. Det hade inte någon kunnat drömma om för 4 år sedan. Och så de 2 nya zeeländska båtarna, Steinlager och Fish & Paykel. Tillsammans med The Card, de enda 2-mastade båtarna, Catcharna. I startfältet. Och som alla andra så höll vi tummarna för den helt igenom kvinnliga besättningen på engelska Maiden. Vi var nu 17 man ombord, hopträngda på ungefär 50 kvadratmeter. Däribland Amerikas kappveteranen Pelle Pettersson. Han skulle bli vårt ankare under den första etappen som gick från England till Punta del Este i Uruguay, drygt 6000 sjömil. Besättningen är uppdelad i 4 vakter, varav 2 alltid på däck. 6 timmars pass på dagarna och 4 timmars på nätterna. Efter några dygn kommer vi in i tävlingsrutinen. Jaga efter vind, välja rätt väg, byta segel, trimma och byta igen. Dygnet runt ska båten seglas maximalt. Det går inte att slappna av. Ett ständigt slit med den hårda och styva kevlarduken. Var 12:e timme är det dags för radiokontakt med de andra båtarna. Då får vi reda på deras positioner. Har vi seglat upp oss? Eller har vi kanske tappat? UBF har de lagt så jäkla en press ut. Jag fick inte deras latitud.
longitudinen. Är du säker på den? Yes, this is a whiskey uniform. Good news, guys. We are number 6. All right, now we're talking. September. Spel och dobbel ombord. Manges fest med Margareta ska när som helst föda deras första barn hemma i Stockholm. Det gäller att gissa kön, vikt, födelsetid. 3 engelska pund i insats. 13 september. Jäkligt tätt på dagarna och omöjligt att sova då. Man blir helt slut vid minsta fysiska ansträngning och är kladdig av svett och saltvatten dygnet runt. Det mesta är surt under däck. Detta i kombination med halvtaskig personlig hygien gör att det luktar helvete ner i båten. Många har fått lite svamp i ljumskarna redan. Look, now I'm finished. So to call this over. Easy instant shower. With powder perhaps. I badrummet delar alla fack med en annan. Det är lite lustigt, men jag vet fortfarande inte vem som äger den andra necessären. Doldrums. Stiltibälterna norr om ekvatorn. Timme efter timme med slamrande vindlösa segel. Stilten som växlar med korta, regnfyllda åskväder. Frustrationen som kokar inombords. Man längtar efter vind och ser för sitt inre hur konkurrenterna spurtar fram mot mål i sina egna privata vindar. Inget kan man göra, men man får tid att fundera. Jag tänkte på hur lite intrimning av båt och besättning vi egentligen hade bakom oss. Alla de sorger och bedrövelser vi hade gått igenom före start dök nu upp i minnet. Fyra månader nere på Mallorca skulle ge oss en viktig seglingsträning. Men den mesta tiden gick tyvärr åt att förbättra båten. Och så utdragna tester för att bestämma oss för en eller två master. Det är mer komplicerat att segla en båt med två master. Det är ett ganska tungt argument också. Mm. Jag tror nog att vi kommer starta Whitburn med en mast på den här båten. The decisions have to be arrived at now. It's not, we're not late, but we're certainly not early either. We are really nicely built boat, Bruce. We really feel happy. I was sailing with UBF the other day. Yep. I went spying on them. Yeah. And what do you think? I mean, I'm so happy we have this. Yeah. Yeah. Unbelievable. Vi var alla ovana vid catchsegling. Men konstruktören Bruce Farr övertygade oss om att The Card skulle vara snabbare med två master. Och så blev det till slut. Vapen fortfarande hända. Det vi inte har hunnit med så mycket, det är väl att så att säga träna besättningen. Det kommer vi ha tid att göra i sommar fram till start. Vi kommer ha 3 månader på oss att göra det. Är möjligen, Men det var bara som vi trodde. En månad före seglingen hem till Sverige i april upptäckte vi att kölen var felbyggd och måste göras om helt och hållet. Väl hemma i Stockholm fick båten tas upp på land. Tid och pengar bara rann iväg. Efter en månads stenhårt jobb var det dags för Gotland runt. De finska Whitbread-båtarna skulle få sig en ordentlig match mot vår snabba gula båt.
2 minuter före start krockade vi med en annan båt. Katastrofen var ett faktum och The Card blev hålkortet med svenska folket. Det är de här fina tillfällena att segla mot de här andra Whitbread-båtarna som vi känner för jävligt att vi missar. Men det är ju ganska lång tid kvar och 3 veckor har vi lappat ihop båten och vi är färdiga att segla igen. Och vi ska väl hitta andra tillfällen att segla mot Whitbread-båtarna före starten. När stäven reparerats av specialister från England märkte vi att skrovet hade mjuknat på några ställen framför kölen. Skadorna hade ingen med krocken att göra och vi hade tur som upptäckte dem i tid. Reparationerna förlängde tiden på land och det blev till slut inga testsegningar alls för The Card. Tredje september. En stor dag. Jag fyller år och Mange har äntligen blivit far. Dr. Nilsson kom närmast och sopade hem tipstävlingen. På en hedrande femte plats efter Steinlager, Merritt, Fischer Paykel och Rothmans. Men minnet av stoppet Uruguay är fyllt av sorg och smärta. Hela Whitbread-kolonin skulle snart chockas av ett mycket tragiskt besked. Skepparen på ryska Fatsitsi, Alexej Grishenko, här under ceremonin vid passerandet av ekvatorn begå självmord i Punta del Este. Och som i en grekisk tragedi slog ödet till igen. Vår egen Janne Gustafsson råkar ut för en trafikolycka. Han fick svåra skallskador och avled några dygn senare på sjukhuset. Plötsligt kändes det alltså fruktansvärt meningslöst. Men vi tvekade aldrig att fortsätta tävlingen. Vi visste att Janne skulle ha velat att vi fullföljde. En halvtimme före starten av den andra etappen hölls en tyst minut till minnet av en mycket kär vän och en skicklig kappseglare. Efter allt som hänt i Punta del Este kändes det på sätt och vis befriande att få lämna Uruguay inför den andra etappen. Men våra tankar var på annat håll. Och det var svårt att koncentrera sig på segling igen. Framför oss låg nu Southern Ocean. 7650 sjömil till Fremantle i västra Australien. Den allra mest krävande etappen. Båten och stora delar av besättningen hade aldrig tidigare seglat i Roaring Forties och Screaming Fifties. Och jag undrar i mitt stilla sinne, hur skulle det gå? Vi var inte mentalt förberedda. Fågelvägen till målet i Fremantle går nästan rakt över Sydpolen. Ju närmare packisen man seglar, desto kortare väg. Men det innebär också en ännu större risk för nedisning och kollision med isberg, som ofta döljs av tät dimma i kombination med storm. Hold on,
like is the colors, the blue sky, translucent water. It's not a very good lark. It's nice here. From where you can't see it on the radar till you hit it, it can be 15-20 minutes. Flera båtarna har nu varit i kontakt med isberg och vi måste hela tiden hålla vakt vid radarn. De små isblocken, stora som bilar eller bussar, kan vi inte se på radarn. En kollision och vi är förlorade. Kvällen den 6 november börjar problemen. Vi hade gjort en fin uppsegling dagen före och låg på en sjätte plats. Med en krasch går spinnakerbommen av. Den avbrutna bommen och en vajer trasar sönder förstagsprofilen. Den plastskena som våra försegel hissas i. 500 kvadratmeter grov spinnakerduk piskande runt i luften. När vi sen ska hissa stormspinnaken skär båten upp våldsamt mot vinden, en broach. En vajer snärtar till och träffar Etienne, fransmannen. Hans arm bryts av som en tändsticka. Okej. Så if you give me ett dygn och flera sönderblåsta segel senare är Stellan på väg över bord. Han kommer undan med blotta förskräckelsen och en skadad axel. Genom alla missöden förlorade vi 50 distansminuter till våra konkurrenter. Under de följande dygnen förlorade vi på grund av vårt försiktiga seglande ytterligare 50 distansminuter. You think we will be able to save that sail again, Jim? No, that's why I'm fixing it. Det blir mycket jobb för Jim, vår australiensiske segelmakare. Under en hel vecka jobbar han nästan dygnet runt vid symaskinen. Utan förstagsprofilen måste alla våra försegel sys om så att vi kunde knyta dem runt förstaget. Etienne döpte så småningom till Nattpotjärn eftersom han sov på dagarna och jobbade som symaskinsmotor och radarvakt på nätterna. And then if you lose your concentration in the broach, then you Chinese jibe, lay the boat on its side, blow spinnaker poles and spinnakers, and so you just can't afford to lose your concentration. You just have to be like glued into the thing the whole time. Elfte november. Händerna är fulla av blåsor efter all styrning, och man är konstant trött och hungrig. Jag är på gränsen till överansträngning. Jag har inte duschat på 2 veckor av den enkla anledningen att jag inte vill ta av mig det varma fiberstället. Alla har byltat på sig det mesta i klädväg och ser ut som Michelin-gubbar. Svårt att sova. Hela båten vibrerar när det bär iväg.
still wind down 51 south. Yeah. The leaders are in the center of the high, basically, you know, a couple of miles apart, just laying there, moving very, very slowly. That's too bad. I'm really sorry to hear that. 13 november. Passerade ett stort isberg, säkert 100 meter högt, stort som Gamla stan, kritvitt och alldeles stilla, gav en känsla av okontrollerbar styrka. Nyss fick vi budet om dödsfallet på Creightons. Det var två besättningsmän som åkte över bord. Den ene hittades efter 25 minuter, illa däran. Den andra efter 30 minuter, men då livlös. Tänk vilken stämning ombord. Tre dödsfall hittills under detta Whitbread. Vad är det frågan om? I början av etappen hade vi haft problem med båtens styrsystem. Nu hotar babords ratt att lossna. Gurra lappar ihop den. Han använder linor som spänns med hjälp av bordsknivar. Vi kan bara hålla tummarna. Det handlar hela tiden om att göra grejerna med en gång. Det är som en stor mekanolåda. Man måste hinna få ihop allting innan mamma kommer med dammsugaren och river ner allting. Men det kommer lösa sig. Här har vi alla grejer. This is incredibly good chicken salad. Dirty digger. You look out that window for someone you know, but it all looks the same time and again. Hurts you so. You wonder if always you stand on your own, but bear in your mind you'll get through this time. You're not alone. When time seems so lonely. Själv en sak. Resten av mitt liv ska jag sitta framför en öppen spis med en filt över knäna, en bok i ena handen och en kopp varm choklad i den andra. Igår hade vi vindar på 25-30 sekundmeter. Vi brödsar titt som tätt och jag har hjärtat i halsgropen halva tiden. En vecka kvar. Tre veckor gjorda. Känns som tre år. Äntligen börjar vi ta oss norröver. Vi kan glädjas åt 5 grader både i vattnet och i luften. På några dygn stiger temperaturen till 20 grader. Här ser vi båtarna
har successivt börjat ta sig upp. Vi bestämde oss här någonstans för att ta oss upp sent ur Roaring Forties. Och vi ser vår gula linje här, att vi har gått mest sydvart och ostvart på slutet av Roaring Forties. Här är 40:e breddgraden och syd om 40:e breddgraden. Här nere ligger de starka vindarna. Här uppe är det högtryck. Och tack vare den här lilla extra böjen där vi gick på en väldigt oförlaktig kurs för ett tag, så har vi kommit upp och kunnat passera flera av de här båtarna här uppe, bland annat Union Bank of Finland och Fortuna, och just nu idag så ligger vi lika med Charles Jourdain. Alla de här tre låg oerhört långt före oss tidigare. Just a bit. Home to Australia. I haven't been there for a few years, so it's sort of good to get home and get into some sunshine after being in the Southern Ocean for a month, and the snow squalls and the breaking the gear and ripping the sails. Sort of just about over. I guess I'm really looking forward to talking to a few Australians. I've done that for a while, and seeing my mother. I haven't seen her for a year. Vi har klarat det. Nära 8000 sjömil på 28 dygn. Sexa på etappen och fortfarande femma totalt. För Mange väntar ännu en belöning. Han fick för första gången hålla sin son Niklas i famnen. Fremantle var det högsommar, men finländarna och vi var naturligtvis tvungna att skrämma slag på australiensarna med lite nordisk exotism. Den tredje etappen, 3400 distansminuter till Auckland i Nya Zeeland, den kortaste delsträckan någonsin i Whitbread, skulle komma till tävlingen en helt ny dimension. En stor del av sträckan seglade båtarna inom synhåll för varandra. Ombord på de nyzeeländska catcharna gav man allt för att vara först över linjen i Auckland. I Nya Zeeland är folk tokiga i segling och det låg mycket prestige i båtarnas kamp mot varandra. Etappen utvecklades till ett enda långt matchrace dem emellan. Själva fick vi efter start tillfälle att studera ryska Fasisi på riktigt nära håll. Fasisi, hon kallades allmänt för ubåten. De låga friborden gjorde livet ganska surt för besättningen ombord. Vår vana att inleda etapperna dåligt förnekades inte. En alltför sydlig kurs i början och vi halkar efter ordentligt. Stämningen ombord sjönk till bottennivå. Vi hade inte precis gjort oss förtjänt av vare sig hårda eller mjuka paket. Men mannen i rött, han kanske inte är så intresserad av segling. Men har tomten åkt på ren vattnet med hela? På vattnet. Ovanför vattnet. Varsågod. Tack snälla Tommy. Just what I needed, some wet socks. And this is for Peter. Peter, please. Thank you, sir. That is for Gura. Delivery for Gura. Oh, yeah. Vodka. What is that? I have to go to the other boats now. Bye, Sammy. Bye, Sammy. Thank you, sir. Vi rundar södra udden på Tasmanien. Knappt hälften är kvar. Vi har börjat avancera i fältet.
Härifrån till Auckland seglar vi snabbast av alla båtar. Vad är det? Koncentrera sig på Trimmarspinnaken när man ser allt det här. Tasmaniska sjön här. Helt otroligt. Helt otroligt tyckte man ombord på Charles Jourdain också. Ett stort hål i skrovet efter kollision med en val. Typiskt att det skulle hända fransmännen som ju redan hade ett ansträngt förhållande till Greenpeace. Lyckligtvis var hålet en bit ovan vattenlinjen. Annars hade båten sjunkit. Yes, we hit a whale at 0020 minutes today, and we have a big hole in the hull. It's two meters long and 80 centimeters large. And for the moment, all is well on board, and we stay in race. Flera båtar drabbades av oväntade missöden. Finska UBF bryter masten i ganska lätt väder. Besättningen tror inte sina ögon. Men de seglar vidare. Som matroser på en kinesisk jonk. Vi kunde inte klaga allt för mycket. Ett skörat storsegel och ett block som slog upp ett jack i huvudet på Bill. Jim got pissed off at me and tried to take a swing. Missed and then he went back for a halyard. He had hoped to more, I expect. Yeah, that was too fast for him. Yay! Och så här års finns det alltid något att fira. I'm not coming back in 4 years. You're going to stick your whip right up your bum. I don't even like it. Under de sista dygnen kunde vi följa slutstriden mellan ledarbåtarna i nyzeeländska radions direktsändningar. So all you can see is the white hull of Fisher and Paykel, and then across to the left you see the white spinnaker with Steinlager right across the front. This is a squall coming through at 30 knots or more. Now is this squall going to have an effect on the conclusion of this race? Stand by, slam bam, thank you ma'am. The Fisher and Paykel spinnaker all the way out, they just can't get it in. The Fisher and Paykel people are in trouble, they're losing it badly at the moment, but the damn spinnaker won't come in. Meanwhile, Steinlager's hunkered down, they anticipated the squall coming through. Still, Fisher and Paykel hasn't got their spinnaker in. Oh, this is disaster. Costing them time, critical time. You can just feel for the people on board. You can feel their emotions on Steinlager. They did it well. Someone's madness and disappointment and anguish is another one's delight. What drama out here. Will you believe it with the commitment of these sailors and the race has been won and lost. Själva hade vi seglat upp oss rejält efter den bedrövliga starten. Det blev en femte plats och ett härligt välkomnande i åkan. Uppehållet i detta seglens hemland varade dryga 3 veckor. Vi använde tiden väl och gjorde minutiösa förberedelser. Den fjärde etappen kunde bli minst lika hård som den mellan Punta del Este och Fremantle. Nu skulle vi helt enkelt slå oss in bland tätbåtarna. Vi hade fått många nya fartgivande segel och var mer tävlingssugna än någonsin. Fan.
känner oss jävligt starka nu. Hela ligan här. Så vi ska nog lyckas. Jag kommer sakna er. Om bara den. Tufft. Överväldigande när vi sticker ut ifrån Åklands hamn. Jag vet inte hur många människor som står här, men det är en stämning som är otrolig. Som vanligt, men det är värre än någonsin tror jag här. Hoppas vi kommer fram till startlinjen. Det är tusentals båtar redan ute. Well, you ask me in a few days. Right now, it's very discouraging. Okay, coming up. I got out. I think you're better for a while. I'm not. I keep thinking about this. Mizzen sail being recovered by the barge. The mizzen sail off the left hand port side of the barge. Vad finns det att ta med? Ja, men det är någon som skrek till mig, kom ner. Ja, du kanske krockade med den. Ja, du kanske krockade med den i Lovar. Jag kom lite ner och det var fan. Jag håller på att fixa den här vd-faxen här nu. Den viktigaste antennen, för vi måste ha vd-information nu. De sista dagarna som kommer. Leder vi här, vilket är ganska märkligt, utan en sån mast. Yeah, it's ironic. In fact, it's just the craziest day. I think we're all going to either go full-time sailing for the rest of our lives or give up completely after this. Thank you.
utan mesanmast var det inte tal om att försöka slå någon av tätbåtarna. Istället fick vi nu göra allt för att inte tappa till båtarna som hotade oss bakifrån. Inför den fjärde etappen hade vi sammanlagt 11 timmar till godo på finska Martela och 19 timmar på Chargeudin. Men vi tappar försprånget. Februari. Vi hasar vidare över södra oceanen, där vädret inte är en siffra rätt. Mycket taktiksnack hela tiden till ingen nytta. Ovissheten är för stor. Blött, kallt och fruktansvärt tråkigt. Jag ser fram emot middagen, för då kommer det damer till på ett besök. Ja. Det ska bli väldigt trevligt, tycker jag. Det är flickorna från Maiden som kommer över. Kom över med kaffet. Kaffe och dopp. 19 februari. Vi ligger fortfarande sist. Dilemmat är att Martella och Charles Jourdain ligger rätt bra till. Vädret växlar hela tiden. Och vi gör ständiga segelbyten. ...850 distans kvar till Kap Horn. Nästan sentimental. Ja. Det är inte så långt kvar än. 25 distansminuter till den här udden. Som är ju mycket legendarisk för alla sjömän. Det är många ombord här som inte har varit med och runda Kap Horn, så att det blir en speciell grej. Just idag här så är det ju lugnt och stilla, men väldigt ofta så blåser det väldigt hårt här. Det är väldigt grov sjö på grund av att det är väldigt grunt här nere. Oj, oj, oj! Ett bra vägval under de sista dygnen före rundningen förde oss upp på 9:e plats. Men vi riskerar att trilla ned på 7:e plats totalt. En stor missräkning naturligtvis. Men stämningen ombord, den var inget fel på. Stillbildsfotografen Rick Tomlinson, som räknade med att vår mesanmast skulle ge nya spännande bildvinklar, prövar nu istället sin nya uppfinning. What we have is a camera which is here, situated on a bracket which is going to hang on the string underneath the kite. We have two servos on the camera to work it. We can alter the angle of the camera like that by remote control, by this remote control here. So that's moving one way, and this other one is the shutter release, which is attached to the shutter release button here. We've got the kite stabilized now, I'd say at about 50 feet, and we're going to attach the camera and then let the camera go up to probably around about 150 feet, and then we should be able to take pictures of the boat sailing along over 1,000 miles from land. Thank you.
24 februari. I morse ökade vinden. 25 sekundmeter, 30 i byarna. Båten landar med en smäll i vågdalarna. Man ligger i kojen och håller i sig och hoppas att skrovet inte går sönder i stötarna. Häromdagen var jag övertygad om att masten hade rasat. Jag hörde ett brak, sen blev alldeles tyst. Kroppen fick en adrenalinchock. Alla har problem att sova och man vaknar ofta upp och tänker: jag är på vakt, de har glömt att väcka mig. Nu är det något som har gått sönder. Fan också. Sånt här skulle bara inte få hända. Martellas köl har trillat av. Igår meddelade skepparen att man hade problem med kölen. Alla i besättningen utom en befann sig på däck och livflottarna var i full beredskap när det hände. Charles Jourdain och Merritt är på väg till undsättning. Martella var nu ute ur racet och hennes haveri betydde ironiskt nog att vi låg på en sjätteplats totalt när vi gick i mål i Punta del Este. Två så totalt olika världar. På havet har man fullt så med att fylla basbehoven som att äta, sova, hålla sig varm och vid liv. Sen kommer man i land och plötsligt finns allt där som den naturligaste sak i världen. Det är en så radikal förändring att det inte är konstigt att folk reagerar som de gör. Super sig plakat. Det rensar ut och gör att de två världarna inte direkt behöver konfronteras med varandra. Samtidigt undrar man vad vi håller på med. Varför utsätter vi oss för detta? Den femte etappen hade en sträckning som aldrig tidigare förekommit i Whitbread. Båtarna seglade med Brasiliens kust och karibiska öarna till Florida i USA. Efter en ganska avspänd seglats lyckas vi återta femteplatsen totalt. En placering som vi faktiskt hade börjat vänja oss vid. Inför den sista etappen hem till Southampton hade vi 11 timmar till godo på Charles Jourdain. Det gällde nu att hålla försprånget. Rutinerade Pelle Pettersson var med ombord igen. Bra Pelle! Bra! Gå på dig! Vi gjorde en otroligt bra start. Pelle var på hugget som bara den. Och vi leder här. Efter en halvtimme leder vi flottan ganska ordentligt mot den första rundningen här, och det vore kul om vi kunde runda den först. Efter rundningen fick vi känna på Steinlagers överlägsenhet. Hon kom i kapp och forsade förbi. Bara ett allvarligt haveri såg nu ut att kunna hindra The Big Red Machine från att vinna etappen och hela tävlingen. Vi har haft mycket radikala väderväxlingar. Ena vakten vinter, nästa sommar. Vi ligger trea, men fältet är sammanpressat och det kan hända mycket innan vi är framme.
Ja, det har hänt en liten underlig grej här. Vi har tappat en knop båtfart, vad vi är vana vid. Och vi tror att det kan ha fastnat någonting under båten på kölen. Rodret kan vi se själva, det ser schysst ut, och propellen ser schysst ut, men på kölen kan det ha fastnat något. Så vi slänger i här Gurra Krantz. Varför vi har förlorat så mycket båtfart mot vad vi är vana vid. Nu har vi testat alla möjligheter under vattnet. Vi får se om vi kan hitta ryggen. Plötsligt var de magiska siffrorna på masten okej. Det måste ha varit något som lossnade innan Gurra hoppade i. Det var en lycklig båt igen. Många gånger har man ju suttit och undrat vad fan man håller på med egentligen. Vad det leder till och varför man gör det. Men samtidigt, om man ser tillbaka på det nu så ångrar man ju inte en minut att man har gjort det. Fast det har varit många frustrerande och långtråkiga ögonblick, så totalt sett har det ju varit otroligt händelserikt. Men vi pratade några stycken igår om vad man skulle begära för att göra om tävlingen nu direkt utan uppehåll, och vi kom upp i rätt höga summor, så att just nu tror jag inte det är intressant, men man vet ju aldrig vad som händer om några år. The Needles, västspetsen på Alawite, en syn vi längtat efter. Vi var femte båt efter 34 000 sjömil. Det var över. Trycka ord så här, men det är mycket, alltså själva hela den här kamratskapen och här. Alla har vi våra liksom perioder, och det är, förhoppningsvis har man inte sina perioder samtidigt. Då skulle sån här samhället raka. Har du varit pepparen? Nej, det har jag inte varit. Det är Mange. Mange är peppar. Jag har kanske peppat Mange då och då. Det har ju Gurra gjort. Det har alla gjort, va? Det kan inte jag säga att jag har varit på något sätt. Det kan inte jag göra. Alla har peppat alla. Det är den här otroligt mysiga stämningen som infinner sig. Och det är ingen som liksom snackar, baktalar någon annan när man kommer i hamn och vill försvinna. Utan alla vill tillhöra den här gruppen. 3¾ år av mitt liv har jag tagit. Var det värt det? Ja. Thank you.
Jorden runt kappseglingarna går tillbaka till de stora klipperskeppen på 1800-talet, då besättningarna på dessa råseglare trotsade alla väder och seglade i kapp med varandra över världshaven för att komma först i hamn och få bästa priset för sin last. Deras bragder blev legendariska och har gett inspiration till vad som idag är den yttersta utmaningen inom havskappsegling, Whitbread. Portsmouth i England i september 1973. 18 båtar från 7 länder startar i den första Whitbread-seglingen jorden runt. Och bland dem som såg båtarna lämna fanns Sir Alec Rose, vars ensamsegling jorden runt gav entusiasterna idén att organisera en kappsegling med fulla besättningar. Bland åskådarna fanns också Robin Knox Johnston, en legend bland seglare. I think that boy probably focus people's mind on round the world sailing as a race, as opposed to just doing it as individuals. After all, up to that point, we'd had Chichester and Rose who'd done it as individuals and stopped off. The 9 of us set out to go non-stop, and that inevitably made it into a race. And I think people began to think from that point on, well, wait a minute, this could become a race, and let's make it interesting, let's stop off at certain places. And I remember discussing this at the time with the RMSA before that first race was organized. Royal Naval Sailing Association blev de som fick organisera. The first race was run very inexpensively, making use of the sort of naval contacts of the members of the RNSA in the then stopping ports in Cape Town and Sydney, Australia. Certainly in those countries and the UK, all the sort of naval officers were all trained together at Dartmouth at various levels. So there was a very strong old boy network, and I think that's really why the RNSA was the obvious choice. Men tävlingen behövde också en sponsor, och Whitbread, som är det mest kända namnet inom brittisk bryggerinäring, hade sponsrat hästsporten, och man hyste också kärlek till segling. My uncle, who was chairman then, Colonel Bill Whitbread, was himself a very keen sailing man, and he had helped Sir Francis Chichester with a bit of sponsorship on his epic round the world voyage. And that's really how it all came about in 1973. Bland de främsta i ledet under denna första kappsegling fanns den tidigare fallskärmsjägaren Jay Blythe, som nyligen fullbordat sin första ensamsegling jorden runt. By going to the parachute regiment and saying to them, right, you know, can you give us volunteers for a crew? You immediately got rid of all the huge logistical problems, you know. In one foul swoop we had transport, in one foul swoop we had all the food we wanted, and so on and so on. So logistically it was a very good move on my part, I thought. The first thing, of course, was to, you know, work on team development, and we did that by going up to Scotland, and we were up there for about 3 weeks in a small cottage, and part and parcel of that was learning also the sort of the new language, overcoming the barriers to yachting, because there's a huge amount of barriers to yachting, and we also had in a lighter vein a sort of couth course, which was really quite fun, where the chaps being paratroopers had to learn how to deal with sort of very quack people. Equally so, of course, they were going into sort of very fancy parties. I mean, immediately our yacht Gribbin 2 was launched by Her Royal Highness Princess Anne, so they were going into something they're not really used to, so we sort of trained them for that environment, and it worked very well. I have to say, they were immaculate as a team. We stood out like sore thumbs.
Den enda som deltagit i alla fem Whitbread-seglingarna är Peter Blake från Nya Zeeland och första gången var som vaktchef på Bourbon Cutter. I've never really been very keen on short distance around the boys racing in a keelboat, so this really appealed to me a lot. I'd like to have a go at it. I'd sailed long distance racing already anyway. I'd done a lot of ocean racing, so this was the ultimate, I suppose. And it was viewed by many people as a pretty crazy thing to do. I don't think people think that now. Den första Whitbread-seglingen följde noga Klipperskeppens rutt och första anhalten var Kapstan. Sen vidare över Indiska oceanen till Sydney i Australien och över Stilla havet runt Kap Horn till Rio de Janeiro i Brasilien. Före sista etappen hem till Portsmouth, 27 000 sjömil. Sådana här upptåg på däck blev mindre vanliga allt eftersom varje Whitbread-segling höjde tävlingens nivå och intensitet. Men den första kappseglingen var ett äventyr, en upptäcktsresa för deltagarna som i huvudsak var amatörer. The 10 minute gun before the start of the race pulled the sails off. And we still had carpenters on the deck with their big planes playing off the deck banking. The decks were covered in shavings. We had drums of rope in the cockpit because we hadn't been sailing properly. Now, what sized sheet, what size rope do we need for this particular sail? Oh, that one looks about right. Haul off a length that seems about right, put a bit of tape on it, chop it with a knife, and away we went. You know, there were no seats in the cockpit. They were made up of 76 or 78 cases of beer. The sponsors were providing whatever beer you wanted. So, you know, the cardboard cartons of beer were in the cockpit. A week later in the Bay of Biscay or beyond, and everything was damp and miserable, and the cartons would disintegrate. One of the toilets that we found after a week, the plumber in his haste had forgotten to connect to the hull fitting, so it was being used and was just discharging amongst the food, which by this time had been put into the bilge, you know. And so it went on. One of the guys used to sleep in his bunk with a black umbrella up because the decks leaked so much. But we had a great time. It really was very good learning curve. I suppose we learned what not to do, but good camaraderie, built up a lot of friendships, actually haven't faded. Trots problemen och en kollision med en japansk fiskebåt som lagt sig långsides för att bjuda besättningen på lunch så kom Bourbon Cutter först till Kapstan. Den 80 fot långa ketchen, störst bland deltagarbåtarna, gjorde det på 6 veckor. Men firandet blev kortvarigt eftersom besättningen nu måste fullborda de arbeten som borde ha gjorts klara före starten i Portsmouth. Båten läckte som ett såll och sprickorna måste lokaliseras och tätas så att hon blev tät innan man gav sig kast med Indiska oceanen. Nästa etapp var en färd in i det okända, en ödslighet som bara få seglare hade upplevt. Och ombord på Great Britain 2 lade Chey Blythe en bedrövlig första etapp bakom sig, lämnade Kapstaden till en serenad från en av sina fallskärmsjägare. Aboard the KGB, the paratroopers and Chey, all around the world they did sail, a-reaching all day on the orders of Chey. He'd done it before, but he went round the other way. Det hårda vädret och det ständiga stampandet krävde snart sin tribut på Bourbon Cutter. Smärre läckor som hemsökte båten förvandlades till en syndaflod och skepparen Les Williams, som delade en flaska vin med Blake för att göra en svår vakt mer uthärdlig, bad Peter Blake undersöka saken. I went into the forepeak where the sails were stowed. There was 8 feet of water in the sail locker. The sails were floating around. We did a thorough examination of the boat after pumping out the water. And we found that most of the alloy frames had broken off the alloy hull skin for about 60 feet of the yacht. So the whole boat was sort of just floating. It was held together purely because it was metal. And so we pulled out and legged to Sydney. För de andra som seglade vidare bjöd den kulna södra Indiska oceanen på iskalla vindar och isberg. Under The Roaring Forties gick 3 män förlorade till havs. P.
Peter Waterhouse vräktes över bord av ett genuaskot på fördäck under en broach och kunde inte räddas. Andre skepparen på franska Ketchen 33 Export höll på att skifta ett försegel när han spolades över bord av en våg. Och på Great Britain 2 var det slut med Bernie Hoskins tur. He was up in the foredeck working, he fell over backwards by a simple mistake. And hadn't got a safety harness on, and of course in seconds he's out of sight. You go through the normal searches, but of course in the temperature then, he'd have been dead within, well, I don't know, 10, 15 minutes, I guess. This affected me, for years to come now. I always pinpricked myself and relive the situation, if I'd done this, if we'd done that. And, as I say, it's a risk sport. If you don't want to take it, fine, you know. Många är de som satt livet på spel och miste när de rundat det här landmärket, Kap Horn, där den amerikanska dubbelkontinentens sydspets och två världshav möts. Och för Peter Blake så blev den här Whitbread-seglingen en uppslitande historia. Put me off sailing, and I took up flying. I didn't go near the sea for about 6 months. I didn't want to know anything about it. I had it up to here. Men han ändrade sig och satsade på vinst och var tillbaka på den andra Whitbread-seglingen på Condor med Les Williams och Robin Knox Johnston som skeppare. Den 77 fot långa slupen ledde seglingen bland de 15 båtarna, men hennes experimentmast av kolfiber knäcktes sen utanför Afrikas västkust och förstörde Condors chanser till en etappseger totalt. Den personlighet som nu skulle komma att dominera denna och följande Whitbread-seglingar var Conny van Rietschoten, en förmögen holländsk affärsman. After I retired, I wanted to do something out of the ordinary. And I read the book, Theirs is the Glory, Jay Blyson. And I thought, after I read it, why do other people those things? Why don't I do them ever, you know? It was always work, work, work. Conny tillämpade samma arbetsmoral under Whitbread-äventyren och nöjde sig bara med det bästa vad det gällde konstruktörer och båtbyggare och material. We were definitely the best prepared boat because we took it over to the States and back on the racing condition. Some of these boats were in the water a week before the start in England, and that's wrong. You have to be properly prepared for a thing like this. Connys förberedelser lönade sig. Flyer var först till Kapstaden. Flyers värsta rival var Kings Legend, en Swan 65 med en amerikan Skip Novak ombord som nu skulle göra den första av fyra Whitbread-seglingar. Great times, you know, we had a bottle of wine with dinner. Each watch had a bottle of wine for dinner, and this is how we went around the world with cases of wine in the bilge. But we still got second. Could have won it. It wasn't because of the wine. Men på Flyer var allt inriktat på seger, och Conny var en av de första som använde frystorkad mat ombord. Han skötte båten som sitt eget liv, organiserat och väldisciplinerat. I made a set of rules. They called them Flyer rules, and one of them no shouting. One of them was no swearing. And they were not allowed to complain about the food, because that's the first thing they all do. And that's not very nice on the cook. So there were all little rules, you know. You were not allowed to stink, you had to wash yourself. Those kind of things. But it worked out fine. Conny styrde mot nästa etappmål, Auckland på Nya Zeeland, men gick för långt norrut och gick miste om de kraftiga, gynnsamma vindarna. Ett misstag som gjorde att Kings Legend kom före i mål. Peter Blake och de andra hade gjort ett perfekt vägval. When we did the Whitbread, we'd have to use the barometer and the clouds and the wind direction to tell us what weather might be coming. Satellite navigation hadn't come in, and if it had, it was about £100,000 and only fitted to nuclear submarines. So it just wasn't available to us. We had to use a sextant for navigation.
Whereas now, you're just sitting looking at a little box that's updating your position to feet every 20 seconds. And get a weather fax through that shows you exactly what the weather's going to be. You can also get predictions for 2-3 days in advance. When you've been with real seamen like Robin Knox Johnson, Leslie Williams, who don't need to have a satellite navigation system, they don't need to have a GPS, they don't need to have a radar. And to see these guys navigate spot on all the time made you realise how important the basics are. And that's where I think I come from now. I think unless you know the basics and understand what you're doing, it doesn't matter how many computers you got on board, you won't win. Men nu fick Condor ge sig, för Flyers prestationer på tredje etappen förbi Cap Horn till Rio gjorde att hon hade en säker ledning. Och i The Roaring Forties var Conny i sitt rätta element. The highlight in sailing really is the Southern Ocean in the 40s and the 50s to get a following wind. Sometimes icebergs, they were not so nice. And in our days we were not allowed radar, so we couldn't see them. You had to hope that you missed them. Because those growlers, they only come a few meters out of the water, and if you hit them, it's like hitting this wall, so you have to be careful. But that's a highlight in sailing, there's no doubt about it. Väderförhållanden som påminner om södra oceanen mötte Flyer på segertåget in till Portsmouth i slutet på den 7 månader långa färden. I halv storm med kraftiga tidvattenströmmar och vindbyar på 55 knop rullade Flyer våldsamt i medvind från reling till reling. We were so pleased when we arrived back that there was quite blowing a little bit. We lost the spinnaker in the solar. But they were all so pleased that they forgot that we had to tack at a certain moment. We nearly ran aground before the finish. But to keep the crew's attention when all the other boats were around you and people watching, shouting and so forth. But you made it. Och 3 år senare anslöt sig van Rietschoten till den största Whitbread-flotta som någonsin samlats. 29 båtar från 15 länder. Bigger boat, bigger worries, bigger sails, but beautiful to sail. Beautiful. Conny hade nu valt en slupen, enmastad båt istället för en ketch. Och tredje gången seglade man som förut först till Kapstan, över södra oceanen till Auckland. Men tredje etappen runt Kap Horn avslutades nu i Argentina. Och sen hemåt till Portsmouth, 27 000 sjömil. 3 veckor efter starten från Portsmouth nära ekvatorn tilltog den brännande hettan när vinden mojnade. Och stiltjebälten som man normalt passerar på ett par dagar varade i det oändliga. Besättningarna stod och spanade efter vind och när den kom blev det ett stampande i motsjö och motvind. Ceramcos mast knäcktes på 2 ställen och en trasig riggbult kostade Peter Blake, som för första gången var skeppare på en Whitbread-båt, segen. Men istället för att gå till motor till närmsta ö bara 24 timmar därifrån satte besättningen upp en nödrigg och fortsatte för segel till Kapstan. Till ryggar la 200 sjömil om dagen, en uppvisning i gott sjömannaskap. Ceramco, som nu fått en ny mast som var speciellt konstruerad för att briljera på södra oceanen, satte full fart för att komma först till hemmahamnen Auckland. Men den flygande holländaren som tagit etappsegern till Kapstan hade andra planer. Ju längre söderut, desto svårare förhållanden. Och haverierna var talrika under denna andra etapp. Många båtar hade för mycket segel i sin iver att få större fart och fick ta konsekvenserna. Bommar och spinnakerbommar knäcktes som tändstickor. Flyers förhoppningar att slå Ceramco till Auckland om inte det gjordes när hennes bom knäcktes 6 dagar efter starten från Kapstaden. Följden av en dålig manöver. Men Conny och besättningen hade förberett sig på det. It was a frightening experience. Luckily, we had with us out of sleeves to prepare the boom, which we did on deck. And the whole operation took about 12 hours, and we had the mainsail back up again. But it was blowing so hard that I don't think we lost any mileage because of the breaking of the boom.
och trots skadan så vann han. Han styrde sin stora holländska maxibåt in och blev etappvinnare före Ceramco. Det hade varit hårda 7000 sjömil från Kapstan. Och etappstarten från Auckland har rykte om sig att vara den mest spektakulära av alla starter. Den följs av radio och tv och tusentals åskådare. Tillbaka på södra oceanen och nu fick Flyer verkligen leva upp till sitt namn. En dag till rygga la hon 327 sjömil under ett dygn, ett nytt Whitbread-rekord. Och det gjorde att den holländska båten nu bara var 12 sjömil efter Peter Blake på Ceramco. Nya Zeeländan hade genom bättre taktik tagit ledningen i början, men nu var han och Conny nästan i jämnbredd och de stod inte att hejda. Det var mycket sällan när man loggade båtarna under 15 knop. Otroliga farter. Och i spetsen för flottan utkämpade Flyer och Ceramco en våldsam duell och när man närmade sig Kap Horn ledde Conny knappt. Flyer stod inte att hejda. Hon kom först till varje hamn och satte nytt världsrekord med 120 dagar och slog därmed det gamla rekordet med över 14 dagar. Och så var det dags igen då för världens främsta havskappseglare att komma tillbaka. Och för första gången så hade alla de 15 båtar som lämnade Portsmouth specialbyggts för Whitbread-segling. Peter Blake satte nu sitt hopp till Lion New Zealand. Än så länge hade han ju inte genomfört någon tävling utan allvarligare utrustningsfel. Men Lion var byggd för att klara påfrestningarna. I didn't want a boat that the hull would be problems with. I didn't want a rig that was going to fall down, so the boat had to be strong. Obviously mistakes occurred during the design and the building and the boat ended up a little bit too heavy. So we kept adding bits and pieces in for ice protection and so it went on. And then we only had one major gale in the whole race, so we were too extreme. Men det skulle inte bli Blakes Whitbread. Ännu en Ron Holland konstruerad båt Drum bidrog till att dra världens uppmärksamhet till tävlingen som aldrig förr. Den internationellt kände rockstjärnan Simon Le Bon från bandet Duran Duran var både delägare och medlem av besättningen. Och när han nu vinkar av Drum kan han nog inte undgå att tänka på en mardrömsliknande upplevelse 6 veckor tidigare. Under en stormig fastnätsegling var Le Bon nära att mista livet. Drums köl hade lossnat och hon kantrade. Ombord satt sångaren och 5 andra instängda i en luftficka. Men lyckligtvis hade någon larmat kustbevakningen och alla räddades. Drum reparerades i sista ögonblicket, men 20 minuter efter starten skörade spinacken. Ett litet missöde, men många tänkte nog hon är en otursbåt. Blow, gray lady, blow your ships back home. Blow, gray lady, blow.
Men nu visade sig att oturen hade släppt Drum lyckligt nog. På en långsammare båt på väg mot Kapstan befann sig en ung kvinna som själv skulle få nära nog popstjärnestatus under nästa Whitbread-segling som skeppare på Maiden. Well, I was a cook, which I have to say is the worst job on the entire boat. People say that the skipper's job is the worst job. No way, it's the cook's. And I suppose the first boat, because I did change boats during the first race, I was on a boat called North Starter for the first leg, which was a charter boat, and I was cooking for charterers, which didn't appeal to me that much, but it was a way of getting on the race. And I was lucky enough to be able to join full-on racing Maxi in Cape Town at the changeover. I don't think I could have done the second Whitbread that I did as skipper if I hadn't done the 85-86 Whitbread on Atlantic Privateer. Tracys båt förlorade masten under en storm när hon ledde tävlingen. Och hennes reservrigg knäcktes också. Privateer tvangs be ett förbipasserande tankfartyg om bränsle och gå för motor 200 sjömil till hemmahamnen Kapstan. Pierre Fellman, skeppare på en av de lättaste maxibåtarna i UBS Switzerland, hade turen att bara förlora ett storsegel i samma storm. Och UBS kom först till Kapstan efter att ha seglat de 3000 sjömilen på rekordtiden 37 dagar. 2 dagar snabbare än Flyers rekord från 1981. Here's to the lads, boys in red. Nya Zeeländarna hoppades förstås på att de skulle komma hem till en seger till Auckland. Men det var Atlantic Privateer med Tracy Edwards ombord som stal Nya Zeeländarna på den hemmaseger de eftertraktade så hett. Och den andra nya zeeländska Maxi New Zealand Enterprise kom in som god tvåa, Lion som trea. Men sen kom inte Enterprise mycket längre. 5 dagar efter starten från Nya Zeeland fick hon rigghaveri och gav upp. Och under tiden så började Simon Le Bon på Drum. Drum som för övrigt hade 3 svenskar ombord. Han började vänja sig vid tanken på 5 veckor till havs utan särskilda privilegier. In a race like this, there's no such thing as a good night's sleep. You're on watch for 4 hours. And you sleep for 4 hours, and then you're on watch again for 4 hours. You get into somebody else's bed, soggy, and you get out damp. And so it goes on and on, around the clock for weeks. At the Horn, we offered Neptune a toast in the traditional way. And after weeks of eating freeze-dried food and total alcoholic abstinence, 1 glass of this stuff, and you're seeing things. How did all these reporters get on board? Men rockstjärnan Terouche fick Drummet varmare mottagande än vanligt i Punta del Este i Uruguay. Hon kom 2 efter UBS och var 24 timmar före närmaste konkurrenten Lion. Och det var nog Simon och Drums stoltaste stund. UBS Switzerlands ledning gick inte att rubba och nu var det 3:e gången gilt för den schweiziske skepparen. As we entered the western approaches to the channel and sailed along the south coast of Cornwall, the Navy sent out a helicopter to see if we were going to need rescuing again, I suppose. But after 27,000 miles, those dark days seemed a long, long way off indeed. Drum blev nu 3:a, Lion blev 2:a. Drum blev 3:a slutligen. Men nu var det dags för Tracy Edwards i nästa segling att få kungligt stöd för en kvinnlig besättning 1989. Hertiginnan av York var den som stödde henne.
I did ask a few of the crew as we sailed on Atlantic Privateer, what do you think about an all-female crew, to which they all laughed uproariously, of course. And maybe that's what made me think, well, you know, maybe you shouldn't laugh about it. Maybe it's possible. The more people that said, oh, don't be so stupid, that's impossible, the more determined I became. Trots all manschauvinism så låg Maiden nu på startlinjen utanför Southampton, och hertiginnan av York gav dem en sista uppmuntran. Nu hade man ändrat rutten för denna femte kappsegling. Flottan stannade i Punta del Este innan man seglade 7500 sjömil till Fremantle i Australien och vidare till Auckland. Tillbaka till Uruguay, runt Kap Horn och så norrut till USA för första gången före slutspurten till Southampton. 6 etapper, 32 000 sjömil. Och när Maiden gick över startlinjen tillsammans med 22 andra Whitbread-seglare var det ett historiskt ögonblick. Och Tracy Edwards omöjliga dröm hade verkligen blivit verklighet. I did find out, luckily at the end of the race, not as we were doing it, that some yachting journalists had actually had a bet on how far we were going to get. And one of them predicted we'd only get as far as the Needles, which of course is just a couple of miles from the start line. And no one actually thought we'd get to Uruguay, so I suppose we felt we had the most to prove. Men lika stor press på sig hade Peter Blake där han satte rouge på sin nya catch Steinlager 2. Det här var hans femte Whitbread och han hade ägnat nära 20 år av sitt liv åt att vinna tävlingen. Och den här gången var han säker på att det skulle stämma. You had to do your planning correctly. You had to do your computer research, your weather research. You didn't do that. How could you make the decisions on the other factors? And if you built a sloop, you weren't going to win, really. I början av tävlingen hade Blake ett spännande möte med en av de ledande sluparna, Rothmans. Men det blev snart uppenbart att två master var snabbare än en, och den brittiska båten fick nu istället kämpa med Pierre Fellmans båt Merritt. Dessa båda båtar var så jämspelta att de sällan var ur sikte från varandra. Sovjetunionen gjorde nu sin länge väntade debut i jorden runt kappseglingen med Fasitsi. Den fick öknamnet U-båten och var ett aluminiumskrov byggt i Sovjet och visade sig vara en fulländad undanvindseglare. Ryssarna anställde Skip Novak som skeppare. I knew from the beginning it was going to be probably the toughest project of my life. I have to say, and it's a well-known thing, they weren't great sailors, racing sailors, I might add. Individually speaking, they were fantastic. As a group, they were pretty hopeless. We had five nationalities represented on that boat from the Soviet Union. And these people, they don't agree on basic things like daily living, let alone how to trim a jib. So there were fundamental problems in that regard. Ändå kom Fasitsi på en hedersam sjätteplats till Uruguay och slog åtskilliga erfarna medtävlare. Andra etappen till Fremantle blev en hård och tuff historia. Och den som kom först till Fremantle var Steinlager 2. Två segrar på två etapper till en belåten Peter Blake. Och sen kom den jämnaste finishen i havskappseglingens historia. Efter 7500 sjömil så var det inte mer än 28 sekunder mellan Rothmans och Merritt. Åter till havs fick Maiden mer än väl kompensation för en misslyckad första etapp. Den besättning som så många hade sagt varken skulle ha styrka eller uthållighet nog att stå emot södra oceanens fruktansvärda krafter
slog överlägset motståndarna i sin klass. When we got into Australia, a gentleman was heard to say on the dock, "Oh, cool, blimey, see the Sheilas have made it in." And someone next to him said, "They won it." So that just about said it all for us. Under den korta etappen på 3500 sjömil till Nya Zeeland utkämpade de nyzeeländska catcherna Steinlager och Fischer & Paykel en duell till havs som om de hade varit fastbundna vid varandra. Och vad Blakes stora röda catch kunde prestera fick också en fransk båt bevittna. Han ledde kortvarigt men fick sen bara vanmäktigt se på när Steinlager dundrade förbi som ett expresståg. Men fransmannen råkade värre ut än så. Hon kolliderade med en val och fick en gapande hål i sidan, lyckligtvis ovanför vattenlinjen. Annars hade nog Alain Gabés Maxi sjunkit. Hon lappades ihop och klarade sig ända fram till Auckland. I starten på fjärde etappen så var det den svenska båten The Card som spelade huvudrollen. Hon trasslade nämligen in sig i trängseln med en åskådarbåt och med sanmasten gick hon kull. Den lilla båten hängde släpande med för ett ögonblick och nu fick The Card segla vidare till Uruguay som enmastare. Under tiden så fortsätter Steinlager att dominera tävlingen. Den största båten i flottan hade med sina 84 fot varit först i varje hamn och Fort Lauderdale blev inget undantag. Peter Blake ledde överlägset när man inledde slutspurten till Southampton. Och vann gjorde han också i stor stil. Steinlager var oövervinnerlig och tillryggalade de 33 000 sjömilen på 128 dagar. Och efter att ha ägnat så många år av sitt liv åt Whitbread så kände Peter Blake framförallt nu när det var klart lättnad. I don't think there was a lot of emotion winning really. I was very pleased that it was over with that particular race. And it's very hard to come in from a 33,000 mile race where you've been hyped up all the time and the next day to be, oh, it's all over. You can't do that. You're sort of almost in racing mode. You feel like you're racing for about 6 months afterwards. I couldn't sleep properly for 6 months. Maidens hemkomst blev en triumf för kvinnlig framåtanda. Även om man inte vann sin klass så hade man i alla fall åstadkommit något stort. Och den som upplevt en Whitbread-segling och dess strapatser blir aldrig densamma. I think anyone should look back on the Whitbread if they've done it and feel proud. It is tough. It is a very tough race. It's the challenge of a lifetime. And it's not only a fight against the elements, the waves, the wind, the boat. It's a fight against yourself. You're finding out about things about yourself the whole way round. And so it is a huge achievement. Om en månad går starten för den sjätte Whitbread-seglingen. Och går in i samma cell, natt efter natt efter natt. Så efterhängsen kan en svart dröm vara. Programmet sänder vi igen vid två tillfällen, dels på söndag eftermiddag och dels kommande onsdag. På torsdag, om en vecka alltså, kommer Kronofogden, en dokumentär av Tom Arland om en man som inte behöver vara rädd för att förlora jobbet.
I dessa dagar bara växer högen av ärenden på hans skrivbord. Nu är de tillbaka. Poliserna på Hill Street. Varje vecka från och med måndag. En polisstations vardag någonstans i en amerikansk storstad. Se de gamla bekanta ansiktena återigen. Seriestart i kanal 1 måndag. Spanarna på Hill Street. Let's be careful. Nu har de avverkat de första 6000 sjömilen av kappseglingen jorden runt. Och här och nu ett reportage från tävlingen Whitbread Round the World Race. Sändningen från Whitbread sponsras av Office. På The Solent i England den 25 september gick starten i den sjätte Whitbread-seglingen. Första etappen av sex på sammanlagt 32 000 sjömil går till Punta del Este i Uruguay, 6 000 sjömil. Och på HMS Southamptons däck avfyrar hertigen av York kanonen som skickar iväg 14 båtar. 10 av deltagarna är nya Whitbread 60-båtar som Dolphin and Youth. Övriga är 80-fots maxibåtar som New Zealand Endeavour, en av favoriterna. Men det är La Poste, ännu en Bruce Falk-konstruerad maxibåt som gör den bästa starten tillsammans med Tokyo, en 60-fotare. Nya Zeelandaren Ross Field är skeppare på ännu en Japan-sponsrad båt, Yamaha. Och trots en stadig bris så hindras flottan av de tusentals åskådarbåtarna som lagt sig efter de främsta båtarna. Och den amerikanska båten Women's Challenge ligger sist. Yamaha är jämnbredd med favoriterna. Men Endeavour med Grant Dalton vid rodet börjar segla om de mindre 60-fotsbåtarna. Dennis Connors Winston ligger tvåa medan Laurie Smiths Fortuna som ståtar med sin radikala glasfiber med sanmast kämpar för att hänga med de andra maxi-catcherna medan den imponerande armadan av kappseglare och press- och åskådarbåtar stävar österut ut ur The Solent. Alla Whitbread-deltagarna måste kämpa mot besvärliga svallvågor, svår sjögång och kaos på vattnet. Merritt har andra problem. Pierre Fellman får skicka upp en man i masten för att få ordning på två hoptrasslade fall. Chris Dixons Tokyo leder medan åskådarbåtarna glesnar och kappseglingen kommer igång på allvar. På vägen genom Engelska kanalen och in i Biscaya-bukten växlar ledningen flera gånger mellan Tokyo, Endeavour, Intrum och Galicia. Men nästa dag blir en katastrof för Fortuna. Den spanska Maxins radikala mesanmast föll över bord. Hon fick fortsätta som enmasta, det vill säga slup. Och sen så drog sig också Fortunas huvudsponsor ur och hon fick återvända till England. Två master fattigare, den andra gick förlorad i en storm och båten i en sorglig syn. Skepparen Laurie Smiths Whitbread-dröm är över. Samma dag som Fortunas rigg havererade knäcktes också Brooksfields roder och ett provisoriskt styrsystem snickras ihop och italienaren sätter kurs mot franska Brest. Båten tas upp klockan 2 på natten och besättningen arbetar hela natten med att montera ett nytt roder. Brooksfield är snart reparerad och med i leken igen men utan verklig chans att komma ikapp de allra främsta. Amerikanska US Women's Challenge har problem. Storseglet skörar i ganska lätt vind och måste lagas på däck. Det skulle komma att slita sönder ytterligare 8 gånger under tävlingen och storseglet åkte upp och ner som en jojo.
På seglingen över Biscaya studerar skepparna konkurrenternas minsta rörelse. Dennis Connor spanar över horisonten efter en skymt av de rivaliserande båtarna. Den här Whitbread-omgången är så jämn att deltagarna ofta har motståndaren i sikte, och eftersom alla får positionsrapporter var sjätte timme finns det ingenstans att gömma sig. Det är kappsegling hela vägen, och efter en period med lätt vind får flottan en god bris och börjar flyga fram. Yamahas fantastiska prestanda pressar tillfälligt fram henne till en ledande plats. Here we are 200 miles off the Portuguese coast, and we're running along at 25-30 knots of wind, an average boat speed of about 17 knots. And in the last 6 hours we averaged 5 miles, which gives us a 450 mile a day, so we're making very, very good progress. Yamaha avverkade 343 sjömil och vinner Omega-priset för längsta 24 timmars segling. Flottan möts också av svåra motvindar. Den franska maxibåten La Poste blir nästa offer. Ketchens mesanmast vrids plötsligt sned 2 meter över däck. Storseglet måste tas ner och skadan utvärderas. Besättningen fortsätter seglingen men är förstås hämmade av den minskade segelytan och faller tillbaka i flottan. Skadan är så allvarlig att man fruktar att hela riggen ska rasa ner, och fransmännen tar itu med att försöka spjälka masten. Att kunna improvisera till havs är en färdighet alla Whitbread-seglare måste ha. Seglen skörar ofta och rasslandet från symaskiner är ett välkänt ljud under däck. I hårt väder är det ett ganska långtråkigt heltidsjobb. Till och med Amerikas kappseglare får hjälpa till. Maskinerna tystnar åtminstone när köksavdelningen, som de ibland ockuperar, används till att servera mat i. Storsegel ska kollas och repareras medan de sitter uppe. Man måste tåla höjder, man får slita ont både under och över däck, och besättningarna delas upp på 3 vakter. Ibland får man sova, ibland får man arbeta, och det gäller att besättningen är i mycket gott fysiskt trim. Det har man på Intrum Justitia förberett sig noga inför. Det är lättare att få norrmän och svenskar och danskar att träna än där att få fransmän och holländer och sydeuropeer. Vad gör ni då? Ni har gympa varje morgon. Vi tränar, vi har haft ett program som har nu varit de sista 6 månaderna. Och vi har haft ett träningsprogram och vi har 1,5 timme träning varje dag. Med 1 fridag i veckan. Och så de 6 dagarna vi tränar i veckan så startar vi klockan 7 på morgonen och har 1,5 timme effektiv träning. Och 80% av tiden går med på sånt kallt aerobik träning. Och vi tränar sån bevegelsesträning med musik och men jag håller väldigt högt tempo så hela tiden också tränar konditionen. Samtidigt som vi tränar lägger in styrkeövningar och nästan en halvtimme stretching, alltså töjning varje dag. Så det är inte den traditionella vektpumpingen med vikter och sånting. Det har väldigt dåliga resultat med segling. Du bygger helt fel typ av muskler. Om du jämför den kondition som en seglare måste ha jämfört med någon annan elitidrottsman, är det någon skillnad? Du kan säga si att jag vill säga si det som att hade en seglare haft lika bra kondition som för exempel en maratonlöper, så hade han varit en bättre seglare. Problemet med segling är det att det är så omfattande idrott, den involverar så mycket tid i båt och utstyr och bara det att segla och träna på vattnet tar så mycket tid att vi har inte tid rätt och slett till att träna nog fysiskt. Så när vi pressar in 1,5 timme varje dag så är det kanske en av de som tränar mest av alla båtarna här. Efter en veckas segling kämpar Grant Daltons Maxi New Zealand Endeavour och Chris Dixons Whitbread 60-båt Tokyo våldsamt om ledningen, och det är inte mycket som skiljer dem åt. I Southampton ansluter sig en ny båt till tävlingen, och dessa, en ukrainsk-rysk deltagare som missade starten sedan hon seglat över Atlanten från Florida. Men tack vare sponsring från Moscow Times ska hon nu komma till Punta del Este i tid för etapp 2.
1500 sjömil söderut njuter besättningarna nu av ett tropiskt solsken, klar himmel och ett varmt hav. Vattentemperaturen har stigit till 23 grader och alla kan glädja sig åt goda seglingsförhållanden. Man har alltid press på sig, men livet ombord börjar bli rutin. Och för dem som har frivakt finns det tid för lite skoj ombord. En fripassagerare på Winston, en omgång inomhusbull på den franska båten och en mexikansk våg på Uruguay Natural. Behagliga passadvindar från nordost blåser flottan mot ekvatorn. Vid navigationsbordet kämpar nu skeppare och navigatörer med problemet hur man ska ta sig igenom stiltjebältena som lär bli avgörande för den här etappen. Now the race will be to get across this convergence zone. In the lead, come out and merge into the southeasterly trades in the lead, and both of us that will have a big advantage in getting the donut to be first. Och in i stiltjebältena har New Zealand Endeavour ledningen, men Tokyo och Merritt längre västerut pressar på. Brännande hetta och glasartade vågor är typiska för stiltjebältena. En båt utan vind är som en bil utan bränsle, den kommer ingenstans. Båtarna har ibland stiltje flera dagar i sträck. Det förekommer störtregn och skurar och stormbyar, och det är där man ska hitta brisen som tar en igenom. Hard and worth of 13 days has gone down the drain in 1:24-hour period. All we really needed was an even hand dealt to us in the doldrums, but well, we haven't had an even hand, and we've got Merritt now, past us even now, 6 miles behind a couple of hours ago and just coming at us, so we're a little bit out in the west over here, so we've just got to go and do it all again, really. Merritt har tagit ledningen för en kort stund, men också hon faller i en grop och parkerar. En dykare går över bord för att kolla botten på skrovet och hittar ett fisknät virat om kölen. Under den långsamma färden genom stiltjebältena närmar sig förföljarna Endeavour. Merritts ledning varar bara några timmar tills Endeavour knuffar sig fram igen med Tokyo bakom, och västerut tar sig en samlad grupp Whitbread 60-båtar sig raskt framåt. Yamaha blir efter österut. Endeavour är den första båten som tar sig ur stiltjebältena och korsar ekvatorn. Och nu är det dags för alla ceremonier för de som inte har passerat ekvatorn tidigare. Kung Neptun kommer fram. Men den meny han bjuder ombord på båten är inte den som vanligtvis besättningarna ägnar sig åt. Nej, den är mycket mer näringsriktig än så. Det viktiga är variationen. Det kan vara höns och curry, det kan vara köttgryta, det kan vara fisksoppa, det kan vara ärtsoppa och pannkaka. Det är ganska nära vardagsmat. För det är väl ändå så att just maten ombord är en av höjdpunkterna, det är det man längtar efter. Under vissa tider så är det ju inte så där väldigt mycket som händer. Det kan bli monotont, och då är det ju viktigt att man har variation i maten. Ja. Men samtidigt, och det har vi jobbat väldigt mycket på, att få den näringsmässigt riktig, så att det är en balanserad och balanserad kost som ger tillräckligt mycket energi.
du har jobbat mycket med det här, just med näringsriktighet, så att man får i sig allt man behöver. Vi har gjort ganska omfattande studier om det här, och med hjälp av bland annat Uppsala universitet har vi i tillägg till maten, eller som en del av maten, så har vi ett näringspulver som utgör 10-15% av den totala energin som vi får, som är i tillägg till kosten. Vi kan exakt kontrollera vad vi äter. Under normala förhållanden så kan man alltid slinka iväg till hamburgarestaurangen om man så känner för det. Det kanske inte är det allra bästa. Också om jag själv har den filosofin att man ska äta det som man tycker att är gott. Det som man vill ha just då. På intron får besättningen nu problem med sin vattenballast. Ett grenrör på pumparna sprack när ventilerna lämnades stängda av misstag. Alla segel får ligga på däck medan systemet kollas. Sen fylls den ena av de två stora tankar som hjälper till att balansera båten med hjälp av en handpump, en process som tar cirka en halvtimme. Lyckligtvis finns ingenjör Magnus Olsson ombord och problemet löses provisoriskt tills de rätta reservdelarna kan anskaffas i hamn. Efter att ha passerat ekvatorn och stiltjebältena går nu flottan med New Zealand Endeavour i täten i full fart mot Brasilien och ner längs Sydamerikas kust. Fyra Whitbread 60-båtar är väl samlade. Yamaha väljer att gå österut, längre från kusten, följd av Intrum Justitia. Merit och Tokyo förföljer Grant Dalton och alla går nu med undanvind och surfar för fulla muggar. New Zealand Endeavour bygger upp en betryggande ledning och skepparen är segerviss. We're only about 15 miles out of Punta now and coming in at speed. All sides spinnakers up and they see the land of Uruguay ahead of us. It's been 25 days, long 25 days. This afternoon Tokyo's brought us up much more, but we're going to make it. We're going to get there. We're going to be good. And everybody's getting really good and I'm feeling good. And it's great. That's one psychologically important, five more to go. Inga leenden på Winston dock, som vräktes omkull av en 25 sekundmeters kastby så att storseglet kom under vattnet. Winston reste sig mödosamt igen men bommen var knäckt och hennes chanser att komma bland de tre främsta Whitbread 60-båtarna var borta. Under tiden väntar Punta del Este i Uruguay på den första båtens ankomst. Det är den enda hamn som Whitbread-flottan angör två gånger under tävlingen. Staden och marinan rustar sig för att ta emot 14 båtar med besättningar. Semestersäsongen börjar i december när befolkningen sväller från 60 000 till över en kvarts miljon och många rika sydamerikaner besöker sina lyxiga semestervillor. Men Whitbread-flottans ankomst livar upp tillvaron under en normalt lugn månad och Dalton är den första som ser Punta del Estes konturer. New Zealand Endeavour vann inte bara tävlingens första Heineken-trofé, hon slog också rekordet för första etappen som sattes av Steinlager för 4 år sedan med 1,5 dygn. Och flera i Daltons besättning seglade på den segerrika Steinlager, men för skepparen är det en ny erfarenhet att vinna. Förra gången kom han på andra plats efter Peter Blakes stora röda catch som bor på Fisher & Paykel och fick se på när Blake tog emot etappriserna. Men nu är det hans tur. This is a good one to win because it often sets the pattern. Hopefully it set the pattern this time as well. We're really, really pleased. If I mean, for the Steinlager guys, that's 7 straight they've won. They don't want their record blemished. That's one for us. For me, first one I've won. I've worked for many years for this. I'm just absolutely delighted. Couldn't be happier. We didn't tactically, I don't think, made a mistake in the whole leg.
and we're always with we're always trying to stay front row of the grid. So when the breaks came, we were there for them. We never got too far on the west, we never got too far on the east, we just stayed in the middle. Little gains, little losses, so when the breaks came, we were there. And I think that was a secret of the success of the league. Tokyo gjorde också en nära nog perfekt segling. Tvåa totalt seger i Whitbread 60-klassen efter att ha kommit i mål bara 3 timmar efter Dalton. This has been fantastic. It's around the boys racing, it's match racing, but you don't get to go home and sleep at night. It goes 24 hours a day. And 24 hours a day, 7 days a week for a month, it's solid, round the boys racing. That's the way we treated it. Chris! Trea i hamn i Merritt som tänder blås för att lysa upp en svart stormnatt. 9 timmar skiljer den schweiziska Maxim från Endeavour och 5 timmar från Tokyo. Pierre Fellman, veteran från 4 tidigare Whitbread-seglingar, hade inga bortförklaringar. Men hällande regn kunde inte förstöra det entusiastiska välkomnandet och den fest som följde. Fortfarande ute till havs tar man på den brittiska båten Dolphin några av etappens mest effektfulla bilder i 25 knops fart, vatten och skum överallt. Gryningen nästa dag går den spanska 60-fotan Galicia i mål. Ortsbefolkningen som till största delen är spanskättlingar ger dem ett speciellt mottagande. Bara någon timme senare går Yamaha i mål. Problem med masten gjorde att Galicia kunde slinka förbi just när Punta del Este var inom räckhåll. The boats now are a lot closer, and your gains and your losses aren't, I mean, your losses can be huge because you just get into a different weather pattern, but your the speed difference between the boats is not very much, and I mean, it's very, very close racing. I believe the next few legs are just straight down to boat speed and how long you can hang on if you're in the Southern Ocean. 2 timmar senare linkar Winston i mål med böjd och bruten bom. Hon är 4 bland Whitbread 60-båtarna och 6 totalt. Och det är inget resultat som skepparen Dennis Conner, Amerikas kappsegrare, är direkt nöjd med. It had its ups and downs and it was interesting. We had a nice race from the equator down here with the other 360s. As you know, Tokyo was well ahead. So we had a chance to do some good racing, and actually we were inside of each other several times. So I enjoyed the second half a little better than the first, where basically the fleet was more spread out. Och så Intrum Justitia, som är sist bland 4 Whitbread 60-båtar som anländer under en 6-timmars period. There were a few situations where we didn't get it really right. We had some problems with some sails and, you know, some small things, and the competition is so tight. And if you don't get it right, you are not up there, and that's ours we are missing. The boat has the potential, certainly, like last time, I mean, the cord was not as fast as Steinlager and Fischer Parker, but I think now that this boat has a potential, especially downwind, to beat the other boats, if we sail it well. La Poste med sin förvridna mesanmast är 1,5 dygn efter den segrande maxibåten, men en ny mast ligger och väntar på dem för nästa etapp. 6 bland Whitbread 60-båtarna är Dolphin 39 timmar efter klasssegraren Tokyo. Matthew Humphreys, som är den yngste skepparen i Whitbreads historia, har haft en långdragen strid med italienska rivalen Brooksfield. Det var bara 13 minuter som skilde båtarna åt i mål.
Det enda helt kvinnliga teamet i Whitbread, US Women's Challenge, anländer 1,5 dygn senare och hamnar på 8:e plats bland Whitbread 60-båtarna. På grund av finansieringsproblem hade skepparen Nancy Franks inte kunnat förbereda sin segling lika grundigt som en del av de andra. Men problem med ständigt skörande storsegel och ett gapande sår i masttoppen glömdes bort när kvinnorna kom till Punta del Este. My impressions are that the Whitbread 60 is a very amazing boat. It was the most exciting sailing that I've ever done in my life. The crew worked real well and I think we all had a great time. Det största välkomnandet får naturligtvis hemmasönerna på Uruguay Natural. Ingen tycks skämmas för den gamla Maxins blygsamma placering och självaste presidenten i Uruguay är på plats för att välkomna båten. Tusentals beundrare förvandlade hemkomsten till en fiesta, en minnesvärd dag för besättningen på Uruguays första Whitbread-deltagare. Den ukrainska båten Hetmans ankomst stod i stark kontrast till de vilda glädjescenerna 2 timmar tidigare. Skeppare och besättning är dystra i vetskap om att deras köldskada och brist på pengar nästan säkert kommer att tvinga dem att dra sig ur tävlingen. Men nästa dag sköt sponsorerna till mer pengar och båten är kvar i tävlingen. Efter första etappen leder i maxiklassen Grant Daltons nyzeeländska Ketch före Merritt och Laposte. Och bland 60-fotarna leder Chris Dixons nyzeeländska japanska Tokyo med 11 timmar före spanska Galicia, som bara är några timmar före Yamaha, Winston och Intrum Justitia. Dolphin och Brooksfield ligger 36 timmar efter de främsta och ytterligare 2 dygn efter dem ligger US Women's Challenge och Hetman. Och Omegas 24 timmars flagga för snabbaste segling under ett dygn går till Yamaha med dess 343 sjömil. Det rekordet kommer säkert att slås under nästa etapp, de 7500 sjömilen till Fremantle i Australien där starten går den 13 november. Punta del Este i Uruguay. Efter ett 3 veckors uppehåll tillbaka ut till havs för de 14 besättningarna i Whitbread-seglingen jorden runt. Efter första etappens 6000 sjömil från Southampton i september har man nu den längsta och svåraste av de 6 etapperna framför sig. Över 7500 sjömil till Fremantle i västra Australien över den ödsliga och ofta skoningslösa södra oceanen. I den förra seglingen 1989 spolades 5 besättningsmän över bord och 1 omkom. Och för att öka säkerheten måste båtarna nu runda Prins Edward-öarna halvvägs på etappen så att båtarna under en del av seglingen kommer ut ur den riskfyllda isbergszonen.
Det är nu andra gången som Whitbread seglar till Fremantle. För besättningarna innebär det en månad under de värsta förhållanden en ocean kan erbjuda i tävlingen om trofén. Och nu inför etapp 2 leder Grant Daltons New Zealand Endeavour Maxi-klassen och Chris Dixon med Tokyo Whitbread 60-båtarna. Men för alla båtar gäller det första taktiska beslutet hur fort man ska styra söderut, den kortaste vägen, och hur djupt man ska gå innan man måste styra norrut igen till Prins Edward-öarna. Taktiskt sett är det en utmaning när navigatörerna försöker hitta det bästa sättet att dra fördel av förhållandena i södra oceanen. Efter att tidigt ha stuckit söderut gör Tokyo en lovande start medan New Zealand Endeavour leder bland maxibåtarna. Men det är för tidigt att säga något. En stark konkurrent till den nya zeeländska Maxen är den schweiziska båten Merritt med den tidigare Whitbread-segraren Pierre Fellman som skeppare som nu gör sin femte Whitbread-segling. Och efter första etappen ligger båten tvåa i Maxi-klassen. Franska Laposte är trea och ivrig på att ta igen förlorad tid. Tokyos värsta konkurrent tycks vara den spanska 60-fotan Galicia, japansk nyzeeländska Yamaha, den amerikanska Winston och europeiska Intrum Justitia med nye skepparen Lori Smith ombord. Smiths ursprungliga båt Fortuna tvingades ju dra sig ur efter bara några dagar på första etappen och en knäskada hos Intrums skeppare gav Smith en ny chans, hans första försök med en 60. Kappseglingen pågår oavbrutet dag och natt. Varje båt måste uppge sin position var sjätte timme och det innebär att alla vet var de andra är. På den här etappen medför de större båtarna över 1000 måltider och eftersom den mesta maten är frystorkad är det en utmaning för kockarna och för de som ska äta den. Det är ingen större njutning på långa havskappseglingar även om somliga har bättre mat än de andra. Sjätte dagen. Allt eftersom flottan kommer längre söderut visar sig de första tecknen på de förhållanden som väntar. Men de passar Whitbread 60-båtarnas konstruktion bra och Intrum Justitia snabbt rycker fram för att göra Tokyos sällskap i täten. I maxiklassen ökar New Zealand Endeavour sitt försprång framför Merritt och tar ledningen totalt efter att ha tagit sig helskinnad genom den första stormperioden. We've just come through a pretty rugged couple of days, up to 40 knots and breeze reaching. The first time the decks have been anything like dry in the last few days. It's now getting pretty cold. It's probably close to zero. But we've got a spinnaker up. Men andra går det sämre för. Ross Fields Yamaha har fullt sjå med segelreparationer efter att ha fått 4 spinakrar förstörda på bara 2 dagar. Och på Women's Challenge har det varit ett tufft Whitbread för den enda helt kvinnliga besättningen. Brist på pengar och laganda kostade så när båten dess kampanj i Uruguay. Men till sist började de om med en ny skeppare, Dawn Riley. Förändringar i besättningen och ett nytt namn, Heineken. Förhållandena vållar kroppsskador också. Intrum Justitias vaktskeppare Magnus Olsson får hålla sig under däck efter att ha gjort sig ordentligt illa i handen. Det är en risk alla tar i en tävling av det här slaget. Och på Intrum Justitia gör man sig nu redo för kylan. First of all, you put it on. And then like this, it's okay, you can breathe, except for then it gets really cold. You go like this, then you close the rope. Ledningen växlar flera gånger och rivalerna är ofta för nära inpå för att det ska kännas bra. Men Smith manövrerar sig sakta till en klar ledning. Tuesday we've been going 4 days, still in the lead, just very happy to be on board this fine ship. It's all very neat and tidy, haven't broke anything yet, touch wood.
Men när den stora stöten kommer slungar den iväg flottan mot Prins Edward-öarna halvvägs mellan Uruguay och Australien. Radar watch for ice. It wouldn't be too pleasant if we ran into one of those things. What would happen if we did? Lusty save me, that's for sure, and you as well, Rick, unless you're a very good swimmer. Iceberg over here. This is one of the better icebergs we've seen. This is a fairly new one. It's from this summer. Got a flat top, whereas the ones from last year they've got like a castle forming top because they turn over after melting during the year. Flottan är nu mitt i södra oceanens kusligaste förhållanden. Det är där som skönheten och faran finns sida vid sida. De stora isbergen är imponerande, men det är de små som nätt och jämt sticker upp ovanför ytan som är livsfarliga för besättningarna, eftersom de ibland är nästan omöjliga att upptäcka. Dag 12 och oerhört ansträngande förhållanden för besättningarna när de börjar klättringen norrut mot Prins Edward-öarna. Efter att ha seglat med vinden långt söderut är det fysiskt och psykiskt krävande att ha nordvästervindarna hamrande på båtarna. Winstons besättning är bara en av dem som får känna på effekterna. Men de höga farterna känns upplivande ibland. Intrum Justitia har lett sin klass över en vecka nu och besättningen är fast besluten att behålla ledningen. 24 timmars rekordet kan mycket väl slås. När Tokyo nu knappar in på deras försprång är trycket hårt att behålla fördelen. Längre fram fortsätter New Zealand Endeavour som alltjämt dominerar flottan starkt. Det har varit en imponerande uppvisning av Grant Dalton och hans besättning när de nu som de första styr mot halvvägsmärket. Men bara några timmar sedan de rundade Prins Edward-öarna kommer ett förödande slag för Grant Daltons besättning. New Zealand Endeavour förlorar 10 meter av toppen på sin mesanmast sedan den knäckts av starka vindar. Och för den besättning som vann första etappen på rekordtid och som haft en nästan obestridd ledning i den andra är det nästan otroligt att detta har hänt. Medan seglen skärs till för att passa den avkortade masten blir det nu nästan omöjligt att hindra en snabb 60-fotare som Intrum Justitia från att ta ledningen totalt. I maxiklassen kan Dalton nu bara hoppas på att New Zealand Endeavours 70 sjömils försprång framför Merritt ska vara tillräckligt för att räcka till Fremantle och att vindarna fortsätter att gynna honom. Och så länge de gör det kan New Zealand Endeavour behålla ledningen i vad som kommer att bli mest besvärligt på hela etappen. Det är efter Prins Edward-öarna som navigatörerna måste chansa och Intrum Justitia beslutar att gå direkt söderut. Merritt följer efter medan New Zealand Endeavour går en mer nordlig kurs. La Poste, Brooksfield och Dolphin and Youth följer efter de främsta ledarna. Intrum Justitias sydliga kurs är en taktisk fullträff och båten sätter nytt fartrekord för enskrosbåtar efter att ha till rygga lagt 425 sjömil på 24 timmar och därmed slagit Fortunas gamla rekord från 1989 med 14 sjömil.
På Uruguay Natural firar man födelsedag. Och är det möjligen en ny skeppare på Galicia? Tillbaka i tävlingen och på sjunde plats bland 60-fotarna är den brittiska båten Dolphin in Youth med den yngsta besättningen i tävlingen med en medelålder på bara 22 år. Liksom de ledande 60-fotarna har Dolphin också kunnat glädja sig åt höga farter och varit nära att komma med i Intrums, Tokios och Galicias 400 sjömils om dagen klubb. Men sen fick man ett trasigt roder som efter svåra sprickor är på vippen att falla av. Och efter 3 veckor till havs gör nu skadan slut på skepparen Humphreys förhoppningar om att kunna göra en bra slutspurt. Ett samlat försök att snickra ihop ett provisoriskt roder för att tillryggalägga de 400 sjömilen till Kerguelenöarna. Vattnet är iskallt, Matthew föregår med gott exempel. Och med nödstyrningen på plats linkar Dolphin vidare mot Kerguelenöarna. Medan humöret ombord är på topp. Vädret visar sig inte från sin vänliga sida och en av öarnas sjömätningsfartyg eskorterar Dolphin till mer skyddade vatten medan personalen på öns franska väderstation börjar arbeta på ett nytt roder. Södra oceanen har krävt sin tribut och medan Dolphin gör sin avstickare till Kerguelenöarna väntar den fara som är varje tävlingsdeltagares största skräck. Den italienska 60-fotaren Brooksfield har brutit av rodret. Ombord finns en svensk besättningsmedlem. Ja, vad som hände var att vi seglade i 18-20 knops båtfart och 35 knops vind med spinnaker och rätt vad det var så sa det en liten knall kan man säga, så gick hjärtstocken av mellan skrov och däck. Och nedre roderlagret som tätar mellan från att vattnet ska komma in flög ur båten in i skrovet och då började vattnet strömma in. Och vatten fyllde hela aktre sektionen av båten som tack och lov vi skyddade av ett vattentätt skott som är en ny regel på det här Whitfield-racet. Lite mekande helt enkelt. Och så fick vi ihop det till slut. Skar sönder sängmadrasser och plockade ihop hinkar och durkar. Och så spände vi fast det hela med en liten spinnakerbom. Eftersom man nu saknade kommunikationer så var det alltså nödradiofyren som angav positionen. Nödsignalen togs emot i Australien, sänds därifrån till flottan där New Zealand Endeavour är vakthavande båt och Grant Dalton får organisera sökandet. Well, you need two, you know, but like, we're ready to go now. If we should go, we should go. Både Winston och Laposte vänder och inleder en väntan på över 13 timmar. Bägge båtarna får pröva på svåra förhållanden. För Winston som är längre österut än Laposte innebär det en segling i påfrestande motvind. Och för Laposte blir färden också plågsam när vindarna ökar till över 25 sekundmeter. Det är den franska maxibåten som till sist lokaliserar Brooksfield till bådas lättnad. Och mycket tack vare Whitbread 60-båtarnas konstruktion är de 11 i besättningen välbehållna. Men för de som senare hävdade att nödanropet var förhastat var skepparen inte sen att försvara sina åtgärder. If I'll be in the same situation another time in the future, I'll do it again exactly the same. Because of course the first thing that I have to consider to take care is the safety of my crew. The water was at 4 degrees. It was long 50 knots. They had the rudder moving and breaking the hull. They had 3 tons of water inside the boat. And it's up to them to decide. And no one, not even us, very close to the same conditions, could decide if they should or not switch it on.
Brooksfield skulle så småningom fortsätta med nödstyrning men fortfarande utan fjärrkommunikationen. Och vilken tidskompensation som Laposte och Winston skulle få för att de har vänt om skulle fastställas efter ankomsten till Fremantle. På Dolphin and Youth har man nu monterat ett nytt roder och efter sin 3 dagars avstickare kan den unga besättningen återigen fortsätta tävlingen. Men man är nu långt efter flottan så det blir en trist och enslig sista sträcka till Fremantle. Men de främsta båtarna är nu bara några dagar från Australiens västkust. Och sen New Zealand Endeavour skadats leder Interim Justitia tävlingen. Lori Smith är fast besluten att göra sig ett namn i 60-fotsklassen. Grant Daltons besättning behåller alltjämt sitt försprång bland maxibåtarna, men bara nätt och jämnt när flottan får irriterande lätta vindar då man styr norrut mot Fremantle. När de främsta båtarna saktar farten kan man bara hoppas på att konkurrenterna gör detsamma. Vilken skarp kontrast till vad man fick uppleva längst söderut. Men samtidigt får besättningen också ett tillfälle att koppla av en smula. För New Zealand Endeavour är det nu en kamp om tiden och att försöka hålla stånd mot den mer intakta Merritt i denna sista frustrerande sträcka in till hamn. Och efter detta seglingsmaraton på 7500 sjömil blir Interim Justitia den första båt som når Australiens västkust. Efter över 25 dagar kommer den europeiska 60-fotan äntligen i sikte. Det har varit en skicklig uppvisning av Lori Smiths team som ju bara kom på 5:e plats i etapp 1. Children, where's the booze? Yeah, we sailed well, went the right way, you know, good crew, good boat, and everything went well for us, yeah. Lori Smith och hans team har fått Heineken-trofén och Omega-flaggan för att ha slagit dygnsrekordet med sina 425 sjömil under Whitbreads svåraste etapp, och det är en lycklig besättning. Bara 2 timmar efter kommer Chris Dixons Tokyo 2:a i mål, men hon behåller ledningen i 60-fotsklassen. It was tough, it was long, it was cold, and the hardest part is that you're in a boat race, and it'd be very easy to throttle back and take it easy and go slow, but you know that others aren't. Och 3:a i mål är Yamaha, som var bland de främsta vid Prince Edward, men som tappade under andra halvan av etappen. Och bara en timme efteråt. Merritt Cup tar hem maxiklassen efter att ha passerat en skadad New Zealand Endeavour en dag före målgång. Den här gången var turen på den schweiziska maxibåtens sida. Samma natt kommer Galicia i hamn som 4:a bland Whitbread 60-båtarna. Och mindre än en timme efteråt kommer New Zealand Endeavour som 2:a i maxiklassen efter att ha varit snabbast ända fram till masten gick sönder. Det är en nedstämd besättning trots att man behåller ledningen totalt i maxiklassen. It's been pretty tough. The guys worked round the clock for days to get the boat sailing again as quick as possible, and in that time we lost sort of 100 miles straight away before we were able to sort of start recovering.
De närmaste tre dagarna ger man ett speciellt välkomnande åt de båtar som skyndade till Brooksfields hjälp. Winston gick i mål 23 timmar efter segraren, men med tidskompensationen man fick för att ha vänt blev man tvåa bland Whitbread 60-båtarna bara en minut efter Intrum Justitia. La Poste, som stannade hos Brooksfield tills besättningen kunde fortsätta, fick en tidskompensation på nära tre dygn. De behåller sin tredje plats bland maxibåtarna. Återstoden av flottan går i mål de närmaste fyra dagarna. Den ukrainska 60-fotaren Hetman går in som sexa i sin klass. Och Women's Challenge, numera Heineken, blir sjua. Brooksfields återkomst nästa morgon är slutet på den dramatiska historien. Efter att ha seglat sista veckan med nödstyrning går denna 60-fotsbåt i mål som åtta i sin klass. Och de anhöriga är lättade över att de är välbehållna. Två dagar senare går den sista maxin i mål, det är Uruguay Natural, som kommer en vecka efter Merritt. Och samma dag går den ukrainska amerikanska 60-fotsbåten Odessa i mål. Hon startade senare i etapp 1 och har hela tiden legat långt bak i flottan. Efter 34 dagar avslutar Dolphin officiellt etapp 2. Besvikna men lättade över att ha fullbordat Whitbreads svåraste etapp. It's a dream, you know, shattered, but it's made us more determined, more eager to really go out and show what bland Whitbread 60-båtarna leder nu totalt Tokyo. Winston har gått upp på andra plats efter att ha fått 21,5 timmes kompensation för räddningen av Brooksfield. Trea Intrum Justitia. I maxiklassen leder New Zealand Endeavour fortfarande totalt. Merritt Cup har minskat klyftan och är tvåa och La Poste trea. Och på söndag startar tredje etappen, den här gången till Auckland på Nya Zeeland.